Jaaa! Ja! Andas! Ge mig en sån här bara grej, man får flygplanet! Ja, är ni redo då? Ska vi gå 4B eller? Ja, tycker du. Ja, jag går B. Jag går dropp. Jag kan ta... Ska vi gå typ 3B eller? Nej, säg, 3 dropp innan. 3 dropp. Ja, det är väl inte jag kan klara mig själv på sig. Jag har men visst. Jag kollar på den gång. Favoritlåt av Eminem, det är den här, vad heter den? Lose Yourself. Ja, Lose Yourself. Den är så jävla... Den är typ astaggad när man går ut och går, typ man bara... Ja, den är... Jesus, bara... Ja, typ... Oj, jag failar, sorry. Det är helt lugnt. Jag står här. Du failar i fan alltid. Det är många B. Va? Vad säger du? Snyggt. Är det B eller? En uppe. Jag backar. Död. Jag one-shotade han typ på warm-upen hela tiden. Kolla min fake flash här nu bara. Alla kommer bara, wow, kolla bort! Upp, bara. Ja, visst. Ingen får one-shot. Jag såg en bort mot B, jag tog en. Kolla det K-Z-a guden. Kolla långa. Eller... Binge, eller vad fan man säger. Alla fyra. Nej! De kommer ju från två olika håll! Fan vad irriterande! En är dropp. Nej, de hoppar ner lång. De hoppar ner lång. En är dropp. Jag är lång. User joined your channel. Hallå? Hej. Tja va? Hur funkar headsetet? Är du redan klar? Ja. Oh, fan, du stressade ju. Hur funkar headsetet? Funkar det bra? Funkar jättebra, ja. Är du nöjd? Ja, tyst nu. En lång. Jag backar tillbaka till A-kolla fake. Så vad gör de? Alltså de kan gå... Jag kopplar av. Ja, alltså. Ja, det blir då. Är de neddroppade? Nej. Snyggt. Snyggt headshot. Boom. Nej, jag dör. Ja, han är sidoplanka han väl? Plank va? Han hoppar ner mot mitten och försöker ta bomben då. Mm. Få ut han så vinner vi. Han är bilen, han är mitt också. Vad fan? Är det close? Låt dem inte få plant. Nej. Jag måste dryga lite. Jag minner plantan nu dock. Oh, nice! Skulle upp mig! Vem är sista? Harlan. Han har gjort för 6 poäng. Nej! Synd alltså. Fan vad synd. Va? Harlan boost. Fan! Det är lugnt, jag köper shotgun. Yes. Vi kör samma B igen eller? Ja, ja vi kör det. Kom igen. Snyggt hos, du såg ju inte ens. Han one-shotade. Det är ändå snyggt om han one-shotade. Han fick typ one. Du är ändå snyggt fast det är ett HS eller? Det är alltid snyggt en HS. Ja då? Det är alltid snyggt en HS. Ja. Klart. Som sagt typ 3 gånger. Det är snyggt om en HS. Två sidor. Eller sidor. De backar tillbaka. Okej, nu ska vi göra ett experiment här. Långa en. Ja, kom fram nu. Är vi bara 2B? Nå, det är lugnt. Jag håller droppen då. Jag är ensam här på site. You can do it. Wanna klicka allihopa. Är bomben där? Bomb på. Jag behöver hjälp. Jag har ju typ ingenting att skjuta med, eller det? Ja, kolla. Vad fan hjälpte jag med det här? Ingenting. Cytos! Vad? Har du fått något besked? Men håll käften! Eller, vad är kaos? Nej, jag livestreamar! Oj, förlåt! Jag skojar, du får vara kvar om du vill. Vad fan? Ja, skitsamma. Fan var det? Det var kaos. Det lät som kaos. Ja, han viskar er, vad är det? En halv toppen. Alltså jag hatar de mest nya stepsen, jag fattar dem inte. Men skrev inte de ut att de skulle fixa stepsen igen typ? Alltså? Fixa något litet, jag vet inte. Ja, men jag kör för läckor. Ja. Så fan det fick det, var vi 4-2 på ekon där? Fan vad störigt. Oh, 3-2 alltså. Ah, okej, nu testar vi otur bara. Otur. Jag var jävla taktik. Alla, typ 3 stycken gömmer sig i hönshus. Ingen visar sig, bara staplar på varandra där. Kommer de tro typ att B är klart för att köra ut och ta dem? Nej, de hackade det där för det. Nu ringer David igen, alltså vad vill han? Nej, jag dör nu, BRB. Ja, en dropp.
ladda av ingen med dropp. En långa hoppar ner mot site. Två kommer site. Vad ska komma på? Håll in i site, tre in i site. Åh, oh, varmt det. Det är så varmt här inne. Ni har priser, ska jag byta? Ja visst, kan vi göra. Svinkallt. Vi kan byta. Måste fan ha en tofs. Där ligger en tofs. Jag pangar fan bäst i uppsatt hår alltså. Okej, då vi. Åh, jättevarmt man fyrst ut. Men nu får vi... Jag tycker att alla ska skriva i chatten nu hashtag Sajan 48 timmar stream. Söndag, nej, den 25 december, dagens julafton. Cytros, 48 timmar stream. Gå nu! Men, stäng av! Alltså, vem är det som låter mycket? Cytros. Ja, minst en lång. Ska vi göra ett... Vi gör ett litet alltså, experiment. Vi gör ett spännande experiment. Vi ser hur långt mitt headset räcker. Igen. Jag kan ladda min... Okej. Tillbaks, tillbaks. Hej. Hoppa upp på balken och så hoppar. Behöver ingen jävla AK. Jag håller på att trycka bort från honom. Åh för fan vad pro! Det var sådär du skulle göra det. Snyggt! Bra jobbat! Hello. Är det till där alltså 22 par? Ja, jag hade lite av jag också. Hej! Var är bomben då? Var ligger bomben? Den ligger där framför dig. Den ligger där. Chilla bara. Och den tiggrat först. Låter det när jag disconnectar? Ja fan! RIP! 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 Nu börjar alla spamma 48 timmar stream. Ska vi in i alla 48 timmar stream? Nu är det Veiko, kom här. Det kommer Cytros. Inte bli... Va? Hallå? Låter det när jag disconnectar? Ja, det låter för jävligt. Nej men seriöst nu? Men det gör det låter vansinnigt. Kevin Biceps står där 2 dollar. Hur många gånger har det varit... Nej. Det jag, själv har jag blivit 7 gånger. Jag blev 9 gånger tror jag. Blir. 9 gånger? Ja. Fan vad värt alltså. Ja, verkligen. Då har du varit med om mycket. Värst lång. Åh, vem kommer fan lång varenda jävla runda. Det är en där uppe. Lång alltså. De är uppe, de är på plattagen. Den är ute. Ja, snyggboven. Jag fixa vapen alltså. Det är en till där ute. Vi är det flashar så hoppar jag upp. Ingen har det droppat igen. Jag har ingen flash dock. Ja. Ja, det är rip. Men asså, fan vad han vet. Asså! Jävlar! Om du inte säger någonting så antar jag att det inte låter så jättemycket. Ah, det var ju ett rip. Asså, fan vad de äger då som räcker sönder asså. Det var det. Jag kör på OP också. Jag håller på en site då. Ja, jag kan gå sido på ja. Jag kör hennes hus. 4 räcker tror jag, det här är en ny taktik. Next level tactics. Har vi 4 HPS? Alltså vad fan. Amanda, du får köra dropp alltså. Alltså vad fan vill du? Alltså. Men dör nu ditt fel. Nej, jag ska det inte säga. Ja, rip. Jag dör. Ditt fel. Du lever, det är lugnt. Jag dör! Jag var silen. En ute. En mitt. Ja, kanske 2. Nice, en till kanske. Snyggt. En dropp. 91! Dropp. Hoppa ner. Nej, tillbaka. En till där ute. Jag backar. En platå, han står och vinklar där. Högersida. Det var han där vi... En dropp ute nu, block tror jag. En sight. Fäck nå!
Distar... Distar sight, va? Yes. Jag fattar förut. Vad är han då? Åh! Alltså jag orkar fan inte, 91 i one hit. I one också? Ja, du ser alltså AK skulle ha dött. Jaaa. Ja, jag lägger. Om du inte bockar med din jävla skit. Nej, vi fick Amanda. Synd. Wow. Vad står det till er? 5-1 till dem. Oj, alltså 1-5. Ja. Det var ju inte så bra. Hörru, Ebba. Vad fan gör du här inne? Jag... Massa flash lång. Jag är fan vid dit. Ja. Det är massa dropp också. Håll droppen. Jag står i min källare just nu. Jag kan flasha dropp om du så hoppar in. Visst, det är ju trolllöst nu. Ja, jag står i min källare. Det här känns bra. Men alltså, vad fan? Kom ut allihop. Ja, loppsar. En är vid dörren. Dalvit. Ja. En platå. Kan du skada inte? Oh! En får ta en platå. Fontan ger skada. Sista skada, 94 på han. Han är jättehärlig. Oh! Ah, fan, det hinner inte. Han kommer fram nu. Alltså, vad... Fan! Okej, vi måste... Nya takt, alltså. Ja, kör full läkter. Så vi ska rusha alla mitt och ge en snabb runda där. Vi kommer inte ha en chans att ta den under oss. Okej. Okej, nu kör vi. Let's go. Vadå? Jag bantar inte. Jag går ner i viktig skillnad. Bantning, då typ äter man ingenting. Nej, vänster. Men alltså, fan! Det är ju 84, men... Ja, jag fick inte vapen. Visst, jag kallar alltså, boen bara dör. Jag kommer inte aimet, vänta. Han går där. Kan jag flusha? Fan, kan ni göra det där? Oh. Jag orkar inte. Oh my god, alltså. Det hände inte. Dör man här? Dör jag så här? Nej. Då 0 DMG. Ja, jag gör det. Skit, det kommer in. Alltså det där var ju det fulaste sätt, tror jag. Fake. Du är en force. Så var sjukt när man siktade in på honom då. Så fan, kolla det där, efter det här hur det ser ut. Så det äter fortfarande skräp. Nej, men jag äter inte skräp. Jag äter bra mat. Men man bantar liksom, det är skillnad. Mindre kolhydrater. Jag äter bara mindre kolhydrater typ. Ja. Jag går alla bättre. Ska jag gå ensam? Utan vapen. Ja, gör det. Hörru, jag lyssnar på musik ju. Kritvitt, de kan man i droppa så. Bomb lång. De är framme. Ner dropp. Det är lång, det här är 25 HP hoppar ut fönster dropp. Han är aktad i nu fil. Död. Ligga AK där. Eller långa. Ligga AK vänster, lövet. Hallå. Hade inte du mål utan? Kommer sight. Akta sight. Bakom. Men! Alltså, hur många var vi med då? Vi var 4 pers! De får räcka sönder oss ändå. Ja, jag kan dra på pistoler. Thanks. Oj, ni får dubbelbrättas. Hallå, du alls. Och så tog jag fick upp en P2000.
Du har någon boost typ om du har smoke. Det ligger en PS5 där någonstans. Här. Nej, jag tog den. Här. Ta, den ligger bakom nivån. Ja, ni. Vad... Vad ska vi göra? Någonstans. Nej, kritvitt. Jag hörs på LAN. No. Hörs på Dreamhack. Ja. Mot B igen. På sajten. Tack. Wow. Men... Sorry. Nej, men skitsamma. Det fick jag i alla fall. Det är bra. Ja, en är bakom, boven. Du är till bak. Alltså, är det alltid en som hela gettret typ, går runt och bara... De skjuter HS. Får jag alla lag eller sånt? Kom igen! Eller B menar. AVP, jag går nog av själv. Jag går av själv nu. Så 9-1 nu, kom igen nu för fan! Jag sa 2-2 med AVP. Tagga till nu! Ja. Jag kommer alltid en bakom. Jag ska fan hålla bakom. Jag håller, jag har ju henne nu. Flashback. Bra. Bra. De sprayar sönder mig. Vill du boosta upp? Gör det. Nej. De målade med close. Jag har ett HP kvar. Nej, jag sköt! Wow, en är bakom. Han kommer se... Jag kommer mitten. Mitt. Men alltså, äckel. De kan... Ja, de är mitt. Åh, en är sid och två är mitt. Det är jag. Alla är jag. Alltså, åh. Hashtag D-Dunk. Men de är bra faktiskt. Alltså vi spelar på andra våld. Jag skjuter rakt i det. Han är där inne, vet du. Han sprang ut dock. Man ser skuggan på, ser du? Jag kan spara. Vadå DH-horor? Vad fan snackar han? Ja, sådana finns det mycket av alltså. Kryllar av dem. Alltså skriv inte ditt config, skriv din config. Det heter, man säger din config. Ja, hur ska vi göra det här nu då? Ja, vad gör vi? Ska jag droppa en eller? Ge mig AVP'n. Jag droppar. Thank you. Jag flyger bakom. Ja, han flyger. Flyger. Jag smockar av dem snabbt till... Det flyger då. God morgon, jag går sidan nu. Testa. Jag smockar av B-long direkt. I alla fall för dröjan. Vi ser honom i hundshus, ja. Ja, det går ju 2A, men det är inget. Ja, men jag tror så här kan bli bra. Om jag pushar sidan nu, och sen pushar du mitt, och sen får vi info. Sen kommer vi rygg på dem. En är sidom av, alltså vänster, jättelång vänster. Jag vill inte utmana han. Han pushar. Är det lång? Yes, minst den. Jag sitter på två. Backar långa. Ja, de är ute nu alltså. Mitten. Där mitt. Åh, oh, de är sido. Jävla vad rädd det blev. Två är sido. Bomb sido. Men alltså, vad fan vad jag failar chokar alltså. Han är död mitt. En är plank, med AP. Men... En är sight and plank. Alltså... Instaran. Ja. Nu är det ju fan helt... De skjuter hårt. Inte hårt. Ja, checko. Jag kan köpa lite, typ light cap. Fattar vad de har fått runde. Ja, ska jag inte. Vad plockar det till? Ja. Ja, jag tycker det är typ vi spelar bajståligt. Du vänder ju som te. Jo, men visst, det är tema. Plockar. Jo, men visst. Så jag är också då i norrländska. Tjena, man. Jag fick vi ner en snabbt på B-long, då väntar de i alla fall. De trycker inte igenom. Precis.
Är det någon bostad, träd eller någonting? Snyggt. Ja. Vad fler då? Jag flashar mitt och tar ett drop, en drop. Ut och dropp. Jag kommer köra ut också, så att det blir rädda. Han är uppe, han är uppe. Oh, nice! Jag tar vapnet, jag är det. Vänta, fanns det vapen? Nej, det var bara han. Ja. Nice, bra! Du har rullat... Det är MVS4 nu, kom här. Vi är bakom killen här. Ja. Bomb ligger här. Vart är han? Vet inte. Ingen vet. Vart de döda folk? Kan han bara dropp? Nej, jag är... Jag kanske grimsar typ på spanen. Ja, men så länge inte du loggar ut mig. Men, alltså jag menar, du kan inte ladda ut mig på den här datorn, menar jag. Fan vilka reflexer man har. Give it! KNS! Kom hit mig. Ja, men det är lugnt. Jag kan droppa om någon behöver, det behöver ingen dropp. Kan du droppa en Peter 50? Japp. Yep. Droppa CZ om någon vill ha. Ligger CZ om någon vill ha. Men fan, om bot 200% kolla. Ja, men du kolla, nu kommer de lämna. Åh, vi hade en botlig match. Vi förvänder du. Det är nu vi vänder. Släppar av. Kolla, han kommer bort. Mitt. Jag backar. Sämsta någonsin. Vad sa jag? Jag backar och sidor. Håller därifrån. Men alltså, långt fram, han är äcklig. Han är så jävla äcklig. Mm, sjukt. Ah, det här rullar en sån här jävla. Backa, försök backa bara. Jag har det. Långa. Han är rädd. Stoppet, fan. En minus 37. Jag är en som B nu. 8 B, jag ser många B. Långa. Jag kommer. Kommer B nu. Kommer. Är de dropp eller? Nej, nice, snyggt. En är nere där. Den kan vara dropp. Snyggt, men snyggt där. Bra jobbat. Nere droppe. Jag droppar. Han har gått ut, han har gått ut säkert. Jo, han var där. Vänster sida. Bordet. Där. Nej. Han är vid trädet. Jag dunkar den. Han har blockat. Åh, helskott. Det är ju bärsäkert. Ja, det är en rygg där. Lant. Vi stannar också, 50 HP. Deploying flashbang. Nej. Så jävla bra. Fy fan alltså. Ta min AB, den är snyggare. Nej, det här är bäst. Nej, jag var ingen skin. Jag var liggande. Skitsamma. Jag kan droppa. Ja, här. Thank you. Hej, min AP. Ge mig den. Vad då får vi? Jag ser ingen AB. Kom chef. Så bägge på B. Ja, du stänger ner den. Du dödade ju, fick ju två jätteviktiga kills. Medan en annan gick och dog. Det ökar i alla fall. Träffar B-långa. Ingen på A, ingen av. Jag rottar på helt. Jag låg. Men fan, sajt redan ju! En till sajt. Jag får säga hur du. Vilken hals? Minus 69 på sajt. Jag går ut, ja. Jag vill ha sväg. Snyggt. En kommer. En till är låg. En droppen har på ner. Han kommer ut, droppar den med. Han kommer inte fönster alltså, han är där. Han pikar där. Snyggt. Sista okänd. Han är lång. Bra jobbat! Så ja! Alltså vad fan sa jag? Bara horus, vad fan? Horus. Vad fan är han på mirage för? Ja, men visst. Det är så mycket mirage. Jag ska säga horus till allting. Jag dinkar den killen, men nej, det är tre gånger. Ja, men... Eller vet du vad, det smattrar sönder. Hönor är ju horor, eller vad? Jag fel. Ska vi bara trycka... Okej, vad gör vi? Asilo. Vad vi göra? Tre hoppar dropp. Cytros, Mandy, Engström. Ni hoppar ut fönster, kommer möta oss. Okej. Okay. Hoppa fönster, gå. Ja. Yes. Men när jag ska hoppa, när jag ska hoppa ner på en gång? Ja. Ja, gör det. Okej. Okay. Jag drar en fake flash. Det är bara ruscha. Pusha rygg, där perfekt.
Han är dropp. Oh, nice. Ut, jag ut, ut. De är två över mig. Jag ute, är fast. Vi, ute, vi går ner. Hjälp honom. Kom. Fan, en är där uppe vid stenarna. Och så en i det andra. De har ju boostat upp i droppet. Oh, what? Ofta. Jo. Det var han som hade. Nej, jag kunde ha fått han också då. Fan också. Han är direkt till höger. Han kommer ner. Nej, fan sin. Jag såg inte ens han. Han var där uppe. Ja, han var Gandalf eller fan heter det. Fan, du tjata. Han var snabbare att vara på boost upp i droppet. Harry Potter heter det. Gjorde de? Ja, de tog mig uppifrån. Ja, vad ska vi göra då? Vad ska vi göra? Samma igen kanske. Det kommer att bli penning till slakt. När kommer det en ny drönare? Ingen aning fel. Sen kanske. Skjuta sönder dem. Jag kan flasha. Vi snackar med Ebba. Är det med nu? Ebba inte här. Ebba. Ebba inte här. Ebba. Här. Jo, Ebba vill prata med dig. Exa då. En är block. Är ni fan långa? En är bak i droppen. Hur tar han nu med shotgun där bortifrån? Lol. Ofta shotgun tar 41 borta från B-platå där. Ja, vi måste nej, vi måste inte köpa någonting. Fy fan. Snurre. Snurre. Alltså shotgun från B-platån bort till droppet. Va, dun. Ja, det är väl det sjukaste. Han är uppe höger. Åh, fan alltså. De bara rushar, de bara bryr sig inte. Jävlar! Bakom. Ja, de här räcker oss i alla fall. Shit, visar ingen respekt just. I alla fall, en sak som säker. Nej, de är tvärsak i alla fall inte, det är bra. Nej, det ser jag inte. Vi bara ska hålla i början och se om de tycker då. Ja. Det låter som en plan. Nu är vapen, kom igen nu, gör comeback! Kom igen nu, vi gjorde det som vi gjorde på Mirage. Kom igen nu för fan. 0-0 står det. Bra, ser det, skitbra. En till jävel där. En silo. Han är skadad. Ajajaj. En till bak, jag tror han har ställt sig längst upp på vänster sida. En över lång, en över lång. De har SMG:s upp. En är skadad med 70 någonting. Vart är han? En uppe mitt, topp mid. Eller vad säger jag? Ja, mot dörr uppe. En är zero. Där, åh, oh, är det slut på skott? Kör vi. Shit alltså. En är typ nere. Jag måste bilda något. Oh, nice! Snyggt! En side! Okay. En bil också, en bil. En side. Oh, ja. Fick han, lol! Jag fortsatte sköta, ja! Bra jobbat! Så här ska det se ut. Skitbra! Nice! Skitbra jobbat! Tänk att nu är finalen! På världsmästerskapen. Det är viktigt. Det är till det. Hälsa på Saitros, hälsa! Kör mot B-boys och grus. Du måste hälsa. Silo. Han är kvar. Snyggt, boven. Bra jobbat. Hoppa ner och droppa då. Max två på B. En kvar på lång. Bra. Jag plantar. Jag plantar mot lång. Oh, jävla var han ju. AVP dör. Jag tror båda var där. Oh! Hax. Fusk. Arlen minns jag. Han är ute och dropp. Där. Snyggt. Vill du ha en till av en? Du måste vara här.
Och jag tar det till mitten. Fan vad nice, så ja. Bra spelat med frågan. Tack. Har jag gjort mycket vack på den här matchen alltså. Vack hela tiden. Skickar du sen? Är det tecken? Det är du också för att lukta body lotion. Varför är ni med bomber här sin? Det är alltså pika ju. Oj. Högt. Flashar. Bra, en kan vara lång, en kan vara lång. Snyggt där. De kan ha stackat B. Ja, det är mörkt. Sista är lång tror jag. Jag rushar inte. Han var lång. Nej. Destroyade din ace där. Nej, jag tog bara tre. Ja, då är vi, det var vi som destroyade. Tillsammans. De pratade riktiga människor. Om det är riktiga människor jag spelar med. Hallå, my name is Jordan. Hallå! Ja. Ja. Riktiga människor. Riktiga människor. Så jävla skön morsa alltså. Eller är det bot-sajter som vi ser här? Ja, vad är du? Jag vill stoppa va? Du vill jag. Varför skulle inte vara riktiga människor? Nej, det är mina kompisar faktiskt. Krigare. Jo, det är krigare. Soldater. Jag tror att man kommer upp. Ja. 94. Nej, 66. Nice, vi har jobbat. Så vi går mot A, eller? Ja. Rulla, bara dyk in där. Att jag ska peka, ja. Jag flashar över. Vad är det? 100% är det sajt. Rökt. 100% är det sajt. Jag vet. Vem är du? Gå. En är sajt. Han är skadad. 40 HP. Nice. Snyggt. Sista okänd. Han dog. Snyggt. Trycker de på Echo igen? Nej. En snabb jävla B. Rakt in bara. Nu börjar bygga bank också. Bra jobbat nu! Fan vad bra! Nu är de Echo alltså. Av tjej, nu... Hälsa för mig då! Hälsa för Cytros! Cytros hälsar. Säg hallå från Kiddick. Jag kommer se det varje gång du snackar med din morsa. Så hon vet vem jag är. Varje gång, så ja. Du behöver inte säga Sajt, du kanske bara säga. Jag har visat dig henne också. Va? Och hon sa att jag hade snyggt skägg. Just ja. Fan vilken kung morsa du har. Fan en tryck i sidor. Tack. Rulla mig. What? En tryck i sidor. Ingen inte dropp. Connect. En sajt. Snyggt där. Det är fritt B alltså. Fritt B. Ja, det är fritt B. Jag kommer. Så här är han i smoken här. Bara. Ja, det var han också. Eller typ. Jag måste hålla bort från. Bra. Sista var skido förut. Ja, det var lugnt. Kåper runt B-hopp. Träna på lite B-hopp. Jag har långa bort från. Vart dog du förut? I alla fall han tar ditt vapen. Jag har fan 12k pengar. Det är warm-up på G. Nej, vapen ligger på sajt. Jag går och kollar. Dock så... Vad är det här? Vart var han? 94 på en. Han kommer dö nu. Connect. Boom. Snyggt där! Han kom ju från... drop, vad fan? Jag sprang och dörrar. Okej, nu vapen. Eller de kanske... Nej, de får mycket pengar nu när de vinner. En runda till så får de mycket pengar, eller? Är inte så? Ja, de får ju pengar precis. Nu. Fast de har inte mycket. Jag tror de har forsa nu faktiskt, helt enkelt. Ja. Jag måste vart här. Håller vi inte midden med AP, så tar vi dem. Jag får med på B ifall vi typ rushar eller något. Mm, gör det. Du kan ju typ hålla droppen och sådär. Du kan ju boosta, typ. Ja. Smakar alltid lång alltså. Aj, aj, bak. Bak. En mid bak. Du
brorsan? Nej. Bra. Bra boven. Han har ett HP drop. 40 HP drop. Det var inte ett HP. Han var vänster, men det är inte vart med ännu. BB. Fan, han var där. En connect också. Var han där? Connect, alltså utanför B. En utboss har gått tid. Jag har smoke så hela köret. Åtminstone två här på B. Flashar ut, jag flashar. Så jävla spänn. En direkt höger då. Nej, han är uppe på trädet, på bostad. Nyck! Nyck! Bra. Va? Dra på! Han är taggad. Jag är säck. Och du taggar då. Activating the bomb. Nej, det är synd. Fan! Men det är bra, nu bygger vi upp ekonomin lite med planten också. Ja, nu måste vi verkligen vinna den här. Engström har vi låg. Ja. Men jag träffade han, men det var hax! Åh, du har fått den där! Åh, fan vad störigt. Det var ju oschysst, de behöver ju pengar. Ja, det är bra fan. 16k, ej. Nu ska jag köra mot tid då. Du brukar ta en där och i mitten. Nej, 8-ball, han kan mina grejer alltså. Han bara frågar, ska Sidus i DH? Han bara, yes! Droppa, eller? Ja, droppa ta... ett Engström, eller? Va? Va? Ja, du fick inget. Jag köper. Kan jag köra Glock? Jag tror du hade råd, det är det. Så ja. Och Sido AWP. Jag kan ta han. Ja, det var bara ingenting. Du tar han. Från och backa. Vi tar ju mitt. Jag tror att jag såg en i mitt. Han hoppade ut. Eller in. Jag har ingen aning. En till, en 94. Lyck. Snyggt. Bra jobbat. Han var Sido förut. Yes. Vem dödade dig, Amanda? Det var han på Sido. Han har väntan. Det var han. Ja. Då så. En är höga. Han är high på AP. Balkong. En är jättenära plank. Jättenära. Och så en sight. Han är dir höger, vet du, kanonerna. Höger. Ja. Nej, han var på vid bilarna. Och sen höger kanon. Alltså, wow. Nej, men kanonerna? Ja, han var det. Om han inte har flyttat på sig. Det där lilla hörnet där. Om du går mot dörren kommer du se en. Om han är kvar. Läck, nice. Den sista! Han borde vara kanon då. Där är det. Ja! Oh, så bra! Ja! Andas! Ge mig en sån här bra grej, man får flygplanet! jag flyger! De kommer rusha eller flygkamparna. De har inga pengar alls. Yes, jag kan droppa. Ja, jag kan... Nu är de på Echo, kom igen då! Nu kör vi slow som fan. Men inga så onödiga push nu, kom igen nu! Nej, jävla slag. Okej, alla trycker med pistoler på benen. Jag kan gå och pika B bara nu. Ja, vi håller någon B där. En är close nere i mitten. Akta scouten på långa nu, ja. Close mitten. Jag flashar ut det, så kör vi. Oh, nej, de rushar här alltså. Den är vänster i mittporten, ni vet. Jag flashar ut det. Det är en bra flash. Va? Nej, de är två här. Ah, ägda. Nice! 79! Åh, jag chokar. Gå! Nice! Så ja! Åh, jag ska inte dö. Fan! Det var jag som fejlade så. Bra jobbat! Du skulle se mer än ett HP. Åh, det är chokespray. Jag tror du kan lägga något på. Ja, det är värt. Jag lägger det här. Alltså, de kom två och jag bara, shit! Hallå, vad gör ni för något? Vi pangar tyskarna. Så 15-11. De borde ha på hela ekonomen. De hade köpt upp förra med Digels. Ja, de köpte förra.
Men det är en väldigt söt kille i Robin ovanför dig som vill gärna vill säga hej till dig. Men jag har inte tid med alltså. Nu, nej men här. Du får göra det sen. Ska de boosta här? Akta push. Flasha höger, kolla höger, kolla höger. Min klara. Ja. User left your channel. Jag kollar, jag flashar en till. Kolla höger. En är vänster, vänster långa, asaj. Här får han smoka av oss. En är boostad, boostad, boostad. Bra. Snyggt. Bra, nu trycker vi fort. Jag håller bakom så ni behöver inte hålla bakom någonting. En är nere mitt, nere mitt. En slide. Ingen bakom än. Jag plantar dem. Planta safe. En är på balkong. Bra. Jag tyckte jag hörde sista. Då. Bak. Vad var det? Det ser ut att Amanda blir knivad. Åh. Ja, här tar jag med. Jag går pika B. Ja. Har du på mitt eller? Ja, vi på mitt. Ja, lägg ingen hål då. Pika bara. Det blir sällan smokigt när vi pika. Bombjäveln. Nej, fuck. En död. Bra! Så den är spelt nu vid övertaget. Åh, oh, jag trodde de boostade! Fan vad rädd jag blev! Åh, oh, men fan. Jag kan popflasha. Ja, det var en kanske inte bra popflash, men... Där är han! Snyggt, boven. En är där inne. Ett hopp, ett hopp, ett hopp. En är lång också. En var sido. En lång också? Ja. Och en var sido, då har vi då. Den kommer från A. Kom höger. Nej, där bakom. Gå då sista B. Eller? Gaba. Kom, kom. Jag känner jag säkert. Jag stannar på B. Men fan, så går jag fram ändå. Ja, okej B. Jag stannar. Inga onödiga pushar. Nej, kör på. Engström har den. Han går B. Han går långa. Mm. Pass bara. Ja, det måste han typ göra. Dö! Ja, jag fixar lite chicken nuggets. Han kommer bak i det så fall. Åh, oh, chicken nuggets. Det finns gott. Eller... Jo. Precis. Han har också av Engström, tänk på det. Ja. Akta höga typ, alltså tornet där. Ja, just. Där var han inte. Han visade sig inte i alla fall. Bara det till spa. Kanske sitter i en bajon. Åh jävlar! Du, han kan sitta på mitt ställe, det har varit. Typ hela tiden. Ja just det, i stegen. Alltså, jag skulle bara visa global nej där. Skummar hem på bomben. Nej, jag vill bomba. Var han i stegen eller? Planket, Engström. Han pushar. Måste jag döda han? Han är inte här uppe. Vad fan är han? En toalett kanske? Skjuter Baja Maja! Fel Baja Maja! Nej, var ingenting. Okej, jag droppar. Eller nej, jag behöver ingen dropp. Vad är ekonomin på sätena? Det var dåligt. Ja, de har dålig ekonomin. Akta rush nu alltså. Jag tar han här. Jag vill inte ha han. Alltså, jag typ pickar så... Jag kan inte visa mig. Kan de typ hålla dropp som du kommer? Nej, var ingenting. Jag kommer dit. Jag ska bara kasta en nej som jag alltid... De har aldrig bostat... Jo, de bostade en gång ut. Ja, de har bostat en gång när jag gick där också. Då hade de ekon till HSR. Har vi tre AVPs eller hur många har vi? Det brukar fungera. Smoke drop. Ja, nu kan de verkligen boosta. Ja. Vi kan nejda dem samtidigt som du vill. Man ser igen, jag ser fan igenom. Det är skjutsade. Kör mot B. Wow, va? Kom upp hit, kom. Va? De kan boosta. Ja, de kan boosta. Ser smoken eller? Kommer smoken här? Ja, jag ser. Det är buggat. Jag pickar på honom mitt. Jag flashar ner mig själv. Ja. Oj. Åh, block. Är det B-fag där alltså? Ja, det är bra. Ja. En är där. En klar, kan man klosa nere. Ja, akta block typ. Nej, fan. Dubbel där. Ej, bosta mig så kan jag picka han. Jo, här. Han håller vinkel. Här. Det har. Jag bostar det.
Han håller vinkeln. Rätt. Kom då. Jag kan måla ner honom. Han kommer vika. Han sitter ner så om du hoppar lite tror jag. Säger han. Nej, jag kör. Akta bakom dig med tiden går så mycket. Blått. Oh, nice. Yes, inte det. Ja, chilla nu bara. Inte nu, picka tillsammans om du ska picka. Jag fick en drop. Crossfire, om du kan gå en höns. Yes, jag försöker. Picka drop, picka drop, picka drop. Kritvitt. Ja, han är ute i sten. Ute i sten. Mitt höger, där. Där. Jag håller close bara, jag pickar ingenting. Han kommer snipe. Eller en bättre vinkel bara sight runs. Bomben är ju plantad standard. Han är sight. Ja! Så ja! Kom igen nu för fan! Nu är de skitdålig ekonomi. Kom igen nu! Ja. Något för att droppa så. Det är bra att du kan droppa. Kan ni lägga en AV? Jag ska pika i början. Kom igen nu. AV lägger. Nu, de kommer inte pusha någonting nu. De kommer bara kampa sönder. För ni har armor i hela jävla skiten nu. Köp pacers. Nej, det är BM. Hej, snorde min. Akta boosten nu här. Natt och decoy säkert. Akta, de kan boosta. Oh. Inte mer bomba alltså. Lägg HR om vi kan. Bra! Har han vapen? Precis. Har han? Alltså... Yes. Vi känner boost. Bara spela lugnt nu, vi har överklagat. Man kan inte dem AWP i alla fall. Är du med eller? Mm. Last cannon. Nej, de bostar site. Två stycken site. Då ska vi försöka nejda dem då. En död. Nytt. Kom igen, det är en till site. Måste det vara, det fan bostar ju. Rädda mig. Fan vad bra vi är! Kom igen nu, planta! Kom in. Ta bomben och planta. Yes. Bra. Fan vi är bra! HÅLA! BOOM! Fan vi är bra! Jag åker buss och så luktar det bajs i den här bussen, du vet, eftersom den skobajs.